Det är Brottsveckan med mig, Lisa Silver. Han förgiftade sin ex-flickvän med tramadol. Sen försökte han dölja mordet med att tända ljus och att ställa fram jordgubbar. Den populära influencern Abbe Blattelito Al-Sadi döms till 18 års fängelse för mordet på sin ex-flickvän och för att ha misshandlat flera kvinnor. Influencern Abbe Al-Sadi mördade sin ex-flickvän genom att droga henne och lägga henne i ett badkar, enligt domen från Solna tingsrätt. I kvinnans lägenhet och under mordnatten så var även hennes lilla barn hemma. Motivet var att hans fasad på Instagram var hotad, menar åklagaren. Kvinnan hade en månad före sin död gått till polisen för att anmäla honom för hot och våld, men sen backat. Kvinnan hade också berättat för sina vänner om sin rädsla för influensern. Hon använde kodord när hon skickade meddelanden till vännerna. Rosa blommor betydde skriv inte, han är här. Och tre ballonger var koden för att ringa 112. Dagen innan kvinnan hittades död så skrek influensern på ex-flickvännen i telefon. Eftersom att hon hotat med att gå till polisen om han inte betalade tillbaka sina skulder. Jag sitter och slänger pengar, jag har inget jobb, jag har inte pengar som förr. Du vet vad du håller på med, du vet vad du sitter och bränner upp för mig. När kvinnan hittades död i badkaret i hemmet så avskrevs det hela för som självmord. Men kort därpå så inleddes en mordutredning. Al-Sadi misstänktes ligga bakom det. En viktig del av bevisningen mot honom har varit vittnesmålet från hans senaste flickvän. Han står vid diskon i köket och krossar tramadol i en liten kastrull. Han berättade att hon inte hade gjort något motstånd. Obduktionen av exflickvännen visar att hon injicerats med tramadol i halsen och att hon före döden fått en dos som motsvarade 20-30 tabletter enligt åklagarens slutplädering. Abbe Al-Sadi fick 18 års fängelse för mordet på sin ex-flickvän. Solna tingsrätt fällde honom på 14 av 16 åtalspunkter. Och bland brotten mannen fälls för finner vi grovt vapenbrott, grov kvinnofridskränkning och mord. Han, precis som jag, är väldigt besviken när det gäller framförallt bevisvärderingen, åtalet för mord respektive vapenbrott. Så i de delarna har jag fått order av min klient att överklaga, vilket kommer att ske relativt omgående. Var han chockad på något sätt? Chockad blir man givetvis om man får 18 års fängelse. När jag säger besviken så innebär det att det ligger också i begreppet där att han var chockad och ned. Dagen innan ex-flickvännen hittades död i badkaret i Solna så ringde influensern ex-flickvännen och fick ett utbrott på henne. Det här samtalet spelades upp i rättegången och så här lät det. Men varför ska jag sitta och betala för det just nu? Varför ska jag sitta och betala för det när jag inte har pengar och sen gör det slut med mig och vi bråkar och sitter och hotar mig ändå? Jag sitter och slänger pengar, jag har inget jobb, jag har inte pengar som förr. Du vet vad du håller på med, du vet vad du sitter och bränner upp med mig. Hämtar en kille mot mig, att du lov. Ja, hon hade brutit kontakten igen. Jag var utfrågen. Jag söp mig full. Sen saknade den och skrev den. Vad gör du? Hon bara, jag är ute. Jag måste ju mötas upp. Vi har beställt hela den och så. Så vi möts upp. Sen blev jag bråkad direkt. Sen jag var full. Jag ville provocera. Jag ville så här typ. Jag vet inte riktigt rätt för det jag har gjort med. Sitter du fucking, du driver med mig? Lägg ner ditt jävla skitsnack och bete dig. När hans Instagram-fasad hotades, då mördade influensen ex-flickvännen. I sociala medier hade den populära influensen 100 000 följare som fick en inblick i hans värld som bestått av droger, fester, pengar, snabba bilar och kändiskap. Mammas död, jag har skämt ut min framtid, jag har gjort världens tabbe. På sociala medier la han upp bilder på pengar, vapen, snabba bilar och upppumpade selfies från gymmet.
Influensorn Abbe Al-Sadi, kallad Abbe Blattelito, 23 år gammal, hade tidigare över 100 000 följare i sociala medier. Nu har han dömts för bland annat mordet på sin ex-flickvän. På sociala medier så gav han ett sken av ett liv i lyx. Men polisens utredning mot Al-Sadi visar att det hela till stor del varit ett luftslott. Varför ska jag sitta och betala för det när jag inte har pengar? För följarna så har han gjort ett nummer av att vara drogfri, haft fokus på träning och kroppsbyggande, fritt från doping. Hans senaste flickvän har vittnat om att det var en ren lögn. Och för polisen så erkänner han själv att han brukar ta stora mängder av drogen tramadol. På bilderna på sociala medier kan man se hur influensern omgavs av andra killar. Men flera tjejer har också figurerat i hans liv. Och Abbe Al-Sadi har flera gånger anklagats för att ha gett sig på kvinnor. Förutom mordet på ex-flickvännen så dömdes Al-Sadi även för misshandel av sin senaste flickvän. För att ha tagit stryptag och i greppet lyft henne från golvet. Malin, en av hans tidigare ex-flickvänner, har tidigare berättat hur hon tog sig ur relationen efter att ha levt i över ett års tid i hans våld. Hennes ärende lades ner på grund av bristande bevisning. Det var ju några gånger som jag trodde att okej, nu dör jag. Det gällde stryptag för det mesta. Den känslan när man ligger där och inte kan få luft. Och jag vet att det är ingen som hör. Det är ingen som kommer komma till undsättning. Och så börjar det svartna framför ögonen. Tror du att du bara ska kunna glida undan och springa från mig hela livet? Kommer jaga dig tills jag får snacka med dig och avsluta allt som två vuxna människor? Och sen så någonstans jag trodde att jag älskade honom. Jag har varit så isolerad. Jag förlorade alla mina vänner. Jag var nära på att förlora min familj. Jag hade ingen annan än honom. Så det, ensamheten var nästan värre. 24-åriga Malin var tillsammans med den populära influensen i 1,5 år. Hon berättar nu om skräcken och relationen som slutade med att influensen hotade att döda henne. Det var ju några gånger som jag trodde att okej, nu dör jag. Det gällde stryptag för det mesta. Den känslan när man ligger där och inte kan få luft. Och jag vet att det är ingen som hör. Det är ingen som kommer komma till undsättning. Och så börjar det svartna framför ögonen. Bitch slaps, att bli kallad hora och slyna, var vardag för 24-åriga Malin. Relationen med influensen började med att han skrev till henne i sociala medier. Han var romantisk och kom med presenter. Men efter bara några månader blev han hotfull och våldsam och krävde att få veta allt hon gjorde. När hon inte svarade kapade han hennes konto. Så att det var ju skräck. Alltså det var panik. Och sen otrolig skam. Att nu ligger det faktiskt ut en naken bild på mig som folk har sett. Det var knutnävar, slag, sparkar. Han puttade omkull mig. Tror du att du bara ska kunna glida undan och springa från mig hela livet? Kommer jaga dig tills jag får snacka med dig och avsluta allt som två vuxna människor? Ja, han skriver ju att han ska döda mig och han har skickat en bild på när han åker bil och så är jag en gubbe framför bilen. Och så sa han att, eller så är det en pil och så mitt ex, det är jag då, så att han ska köra över mig. Hennes vardag var präglad av hot och rädsla. Förutom slag och sparkar kom hot i sms-form. Till slut valde Malin att fly från staden hon bodde i för att göra sig fri från influensen. Hon flyttade in hos sin syster och senare sin sambo, men han lyckades spåra henne och kom till hennes dörr. Och han hotade både mig, min sambo och hans mamma, ristade in hora på dörren. Han bankade och skrek och utgav massa hot att han skulle döda oss och förstöra allt och sådär. Men det var väl alltid mer en rädsla för alla runt omkring mig. För att oavsett vad skulle det hända någonting med mig så var det fortfarande bara mig. Men jag kände ju mig ansvarig över alla andras smärta och alla andras oro också. Och sen så någonstans jag trodde att jag älskade honom. Jag har varit så isolerad. Jag förlorade alla mina vänner. Jag var nära på att förlora min familj. Jag hade ingen annan än honom. Så det,
ensamheten var nästan värre än att rädslan för ensamheten gjorde det uthärdigt att klara av alla slag. Malin hade hela tiden ett hopp om att allt skulle bli bra igen och att han skulle ändra sig. Hennes ärende var polisanmält, men det lades nyligen ned på grund av bristande bevisning. Vad tänker du om att han nu är misstänkt för att ha mördat en flickvän som han har varit tillsammans med, precis som du var tillsammans med honom? Nej, men det är så fruktansvärt. Det är sorgligt nog inte förvånande. Jag hade, jag trodde väl alltid att skulle han fortsätta på samma väg så är det ju så här det kommer sluta. Jag försökte ju alltid göra honom till en bättre person. Jag trodde ju verkligen att jag skulle kunna göra det också. Men nej, det är så fruktansvärt. Det ska inte behöva sluta så för någon. Det är ingen som förtjänar att bli av med sitt liv på det här sättet. Mer om fallet kan ni läsa på vår sajt expressen.se. Kriminalitet, våld och övergrepp. Vi är Brottscentralen och vi punktmarkerar den svenska brottsligheten. Vi djupdyker i aktuella brottsfall. Vi visar dramatiska övervakningsfilmer. Vi ställer tittarnas frågor till Sveriges tyngsta experter i direktsändning. Vi ställer politikerna till svars om gängkriminalitet, polisbrist och mäns våld mot kvinnor. Allt detta och mer i Sveriges enda dagliga kriminalmagasin från en krimredaktion som aldrig sover. Se Brottscentralen med mig, Lisa Silver, varje måndag till torsdag klockan 20.00 live i Expressen TV. Nu kör vi!